I höst på Skalateatern kan vi ta ut svängarna lite mer. Mellan snacken och berättelserna kring låtarna kommer få ta större plats. Kanske ett ännu personligare möte med dig liksom och din musik. Om man är intresserad av vad ett liv kan vara och vad ett liv är och en reflektion kring det, så är det ett bra möte. Det är en bra person att möta för de tankarna. För det är mer att det ska bli ett möte mellan mig och er som varken ni eller jag ska glömma. Sent ska vi glömma det.